我刚才讲，我们这个佛教修行也是有这个闭关，就是要么用三分钟，用那个就是他来就介绍一下他的。Och Kenpo ber dig dela lite dina erfarenheter av din retreat, din meditation. För i buddhismen så anser man väldigt viktigt med meditation. Och prata lite om 2-3 minuter om dina erfarenheter av det. 闭关的期间怎么样? Under din tid på retreat. Ja, okej. Förstår ni svensk-norska? Ja. Ja, enkelt så vill jag inte prata för att Kenpo är här. Han är en stor mästare och jag är inte någon speciell person. Så jag tror jag ska inte. Jag mötte buddhism som på 70-talet. Jag var lite sån hippie typ. Och det har väl att göra med olika omständigheter, att jag hade läst. Jag var intresserad av andlighet. Jag hade läst olika böcker om olika religioner och kanske hade det med kemiska substanser. Så att jag fick en insikt i att livet börjar inte med födseln och det slutar inte med döden. Hände någonting i mitt liv som gjorde mig fullständigt övertygad att sinnet finns för hur blir fött och du dör inte när kroppen död. Så kom jag in i buddhismen och jag fick snabbt hört om att det fanns något som heter 3 år och 3 månaders retreat, och det fick jag väldigt stark önskan att gå in i. Så en vecka senare så satt jag ett organiserat retreat med 12 eller 14 andra människor utan att jag ens visste att det skulle vara något sånt 3 års retreat, utan att jag hade planerat på det. Det bara hände att jag kom in där. Och det var exakt mitt önske. Där satt jag alltså i 3 år, frivillig. Och fick instruktioner och gick igenom steg för steg olika nivåer i buddhistisk praxis. Från helt grundläggande förberedande övningar upp till det mest avancerade nivåer. Så när jag kom ut efter 3 år så skulle man kanske tro att det är jobbigt. Att komma ut bland folk när man bara har stort sett, kanske inte pratat mycket. Jag sitter och mumlar mantran. Jag visualiserar olika saker som man gör i meditation. Och gjort mycket meditation som bara är helt uformell. Att man bara låter tankarna uppstå, men man griper inte fatt i det. Man låter det bara gå igen. För att problemet här, som vi, alla problem kommer egentligen från några tankar. Men det är roten till all lidande här, det är att vi hakar oss upp i olika sorts tankar och så kommer det en tanke, det här gillar jag inte. Och så hakar jag igen nästa tanke, det här gillar jag verkligen inte, och det där hatar jag. Och sen så gör vi saker och säger saker och så blir folk arga på oss och så är det igång problem mellan människor. Problem inne i människor, problem mellan nationer, eller det kan vara avundsjuka, eller det kan vara begär, eller det kan vara stolthet. Det här är liksom som att dricka gift. Det förgiftar vårt liv. Så det syftet med meditation är egentligen att de här negativa tendenserna vi har inne i oss som skapar så mycket lidande för oss själva, som det kanske känns rent fysiskt ibland. Ja, det gör ont när vi blir riktigt arga eller riktigt avundsjuka eller riktigt deprimerade, så känns det ut som att det är fysiskt ont. Eller om vi blir exalterade så känns det ut som att jag fjärilar i magen. Eller om vi blir, eller det känns som att man har en sten eller en klump i halsen. Allt det här är tankar. Så hela syftet man gör ett sånt retreat är att för det första lugna ner tankarna lite. Men bara att lugna ner tankarna, det hjälper inte. Det kan man liksom äta någon piller kanske om man bara vill bli lugn. Det som är viktigt är att se in i tankarna. Och förstå sig själv, förstå sitt djupare inre. Det som ligger djupare inne i en själv än tankar och känslor. Och komma ner på djupet. Eller det är ett fel uttryck också. Att verkligen se ens egen inre natur, det kallas också Buddha-naturen.
Och den Buddha-naturen är något som alla har. I buddhismen så ser man inte på det så att ja, vi som är buddhister, vi har Buddha-naturen, men ingen andra har det. Alla har den Buddha-naturen och alla kan komma i kontakt med den. Så det är inte bra att göra dåliga saker. Det är inte bra att bli slav av hat, begär, avundsjuka, stolthet, depression och så vidare. Man måste bli fri från den här negativa tendensen. Men och det att man har också varit påverkad av negativa känslor och gjort saker påverkat av negativa känslor, det är såklart inte bra. Men det går att ändra på. Det går att förändra sig. För att tankar och känslor är inte gjort av sten. De har ingen substans. Det är möjligt att förändra sig. Det finns i buddhismen många berättelser om till exempel så var det en av Buddhas lärjungar som hette Angulimala. Han hade en tokig guru som sa åt honom att hvis du döder 100 människor och kapper av fingrar på varje dem och hänger in en kedja runt halsen så kommer det att bli upplyst. Och han var på väg att döda sin 100:e person. Men då mötte han Buddha som bad honom att sluta med det där. Och lärde honom att börja meditera. Och det gjorde han och han blev faktiskt upplyst. Så ingenting är omöjligt och ingenting är hugget i sten. Kunde ni förstå någonting av det du sa? Ja, jag förstår. Make sense? Yeah. Make sense? Yes. 100%. Thank you.